Okej, ja, nu har vi ett nytt spännande ämne för dagen här, och det här kallar vi för waste to energy. Det är ju som ni vet att energi kan ju inte skapas, och det kan ju heller inte förstöras. Så avfallet till energi, det är ju egentligen inte riktigt sant. Istället skulle det kunna vara waste to heat, eller waste to electricity, eller waste to fuels, eller något annat liknande. Men waste to energy är lite sådär, det rimmar inte så bra med hela naturvetenskapen egentligen. Men det är ett så väl använt namn, så jag tycker att ni kan ändå som, ja, använda det här. Men ni måste känna till ändå att det är lite sådär, lite shaky. Och i det här waste då, vad är det som ingår där? Jo, vi har fyra olika bitar. Först så har vi då det som kommer från skogen, alltså skogsavfall. Nummer två är det som kommer från jordbruket, avfall därifrån. Det kan vara till exempel vetehalm, som är då en vanlig sådan. Sen har vi nummer tre från industrin. Det kan vara matindustri, det kan vara från en bilkross. Ni vet, sådana fluff från inredningar till exempel, det är ett industriavfall. Nummer fyra, det som ni egentligen tänker på, det är vad jag har bakom mig här. Sån här kommunalt avfall, eller roskisar, mer eller mindre i olika former. Både flytande och sån här fast. Vad är det då som ingår? Beståndsdelarna. Det finns tre stycken vanliga. De ser ni här till höger om mig. Högst upp ser ni, där har ni det här som är det själva bränslet, det brännbara. Där i mitten, där har ni då liksom askan eller askbildande element, det som inte brinner alls. Och längst ner på botten där, och det är ju alltså vattnet. Det följer med i många olika strömmar, och också här i då våra avfall. Vad är det då som finns i den här toppdelen här, det här bränslet? Jo, ett, kol, två, vete. Och det som vi då gör med det här, det är ju att vi gör om det här till koldioxid och vatten förstås. Då kan man tänka sig att, jaha, är det så här enkelt? Finns det inte något mer kring det här? Jo, faktiskt, det är en spännande grej här som är på väg på kommande. Som det finns en del verkliga anläggningar också, men det är inte lika vanligt som den klassiska förbränningen. Men det är ju, om vi kan göra om det här avfallet till ett bränsle, ett högkvalitativt bränsle, som till exempel metanol, är svårare. Till och med mycket svårare, men det är tekniskt möjligt. Och vad är det då som vi gör här? Nåjo, som ni kommer ihåg här, så den förra biten berättade jag att vi går från C till CO2 och H till H2O. Men om vi då går bara halvvägs, vad har vi då? Jo, vi har som kallas för syngas, eller syngas. En syntetisk gas som består av de två molekylerna kolmonoxid och vätgas. Här. Okej, okay. Så att de här två, det är som järn i industrin. Det kan användas till alla möjliga olika produkter. På samma sätt med syngasen kan vi göra det här. Det är bara frågan om vilken molekyl vi i slutändan vill ha. Det här är ett jättespännande koncept som är på väg på kommande här, så att håll ögonen upp för det här.